spela nu. Ska jag kicka teamet så här. Okej, ja. Helvete. Nu ska vi till gymmet som sagt och... Jag har morskit, förstår du inte? Ja, skitsamma, jag filmar mig själv då. Helvete. Och på gymmet så ska vi köra bröst. Nej. Oh, okej, okay, ja. Så vi syns. Je fume, je fais que de maigrir. Passer m'a rattrapé, je croyais que je l'avais largué. La vie c'est moche, faut que j'oublie dans ses cuisses. Je voulais faire le tour du monde. Maintenant c'est le moment, tu veux me tuer, je suis dans les îles. On se dit à dans un mois, l'euro changera tout, croyez-moi. Je suis patient et je crois en Dieu, donc j'attends mon tour. Bloqué dans l'escalier, je les vois dans l'ascenseur. Je vais me faire baiser par la censure. Faut que je le fasse pour mes frères avant tout. Parce que personne croyait en nous, y'a pas de cigarillos. Sans boîte, pas de garage, dis ramadan, pas carré. Ma maman veut, c'est pas carré. Avant je me bagarrais, ils savent des assez invaillants. Maintenant ça tue sans dire que c'est la reggae, je peux mourir pour le gant. Le tira, ça va plus loin que le rap. On a dit vrai de vrai parce qu'on croyait en nous. Là je fonce des sous-grigous. Je fais trop de mal, même l'aveugle il a vu. La drogue dure, tu sais pas qui la vend. J'ai mal au cœur, tu sais à qui j'en veux. La vraie vie, c'est qui la veut, qui la veut. Le soir tard, je repense à avant, ni qu'avant. Je suis défoncé, j'ai mélangé le shit et la beuh. Armé de peine, j'étais sur le banc, sur le banc. Ils m'ont pété, je suis aux arrivants, fin 2. Je fais trop de mal, même l'aveugle il a vu. La drogue dure, tu sais pas qui la vend. J'ai mal au cœur, c'est à qui j'en veux. La vraie vie, c'est qui la veut, qui la veut. Le soir tard, je repense à avant, ni qu'avant. Je suis défoncé, j'ai mélangé le shit et la beuh. Armé de peine, j'étais sur le banc. Ils m'ont pété, je suis aux arrivants. Et je me perds dans des histoires inarrêtables. C'est lequel qui va tuer pour 10 balles. Lendemain d'hôpital, personne saura où tu dors. La vie c'est moche comme les toilettes au mitard. Et c'est pas important, je m'en sors, j'ai pas mon portable. Les amis deviennent des connaissances, je suis choqué par ça. Un Real Barça, Inch'Allah que je fais le Bercy. Je suis trop dans la rue, ils me parlent comme si j'ai percé. Je vais faire ma vie sans toi, tu me verras de loin. Je veux devenir une star comme Alain Delon. Moi je suis resté vrai, j'ai pas donné de nom. L'argent vaudra jamais la parole d'un homme. On fait tous des fautes, qui le reconnaît. Qui se prend pour un homme. Je recommence. Même l'aveugle il a vu. La drogue dure, tu sais pas qui la vend. J'ai mal au cœur, tu sais à qui j'en veux. La vraie vie, c'est qui la veut, qui la veut. Le soir tard, je repense à avant, ni qu'avant. Je suis défoncé, j'ai mélangé le shit et la beuh. Armé de peine, j'étais sur le banc, sur le banc. Ils m'ont pété, je suis aux arrivants, fin 2. Je fais trop de mal, même l'aveugle il a vu. La drogue dure, tu sais pas qui la vend. J'ai mal au cœur, c'est à qui j'en veux. La vraie vie, c'est qui la veut, qui la veut. Le soir tard, je repense à avant, ni qu'avant. Je suis défoncé, j'ai mélangé le shit et la beuh. Armé de peine, j'étais sur le banc, ils m'ont pété. Allez, festen. Gadat. Half left. Det är sånt där ni tjejer ni gaggar om. Tänker du bara på dash, dash, dash. Mm, han ska bli rik. Du är helt otrolig. Alltså det är lite sjukt. Att du bryr dig om att han är stenbock. Men hur går det mellan dig och Asim då? Alltså jag har sagt till dig. Jag och Asim är bara vänner. Men ja, okej, vi kanske har haft sex en, två... Kanske typ tre gånger. Sånt händer. Alltså fuck er, alltså. Bara för att ni måste vara kära för att kunna ha sex.
slutet av 6 månader Simon, det är så jävla perfekt att 6 månader inte har känslor för. Vänner har man också typ känslor för. Det bästa sexet är med någon som man inte har några känslor för alls. Först... Och där jag kan inte intyga att det är rätt eller att det är fel eftersom att jag är virgin. Hashtag team virgin i kommentarsfältet. Så jag vet inte riktigt om det är sant att det är bästa sektet om man inte känner varandra. För jag har inte testat det. Så ni som vet, skriv till mig på Snap om det är så. Ständig frihet kallas det, mina vänner. Desi. Hur fan ska du lösa det då? Det känner ju fan alla i Malmö. Inte alla. Men det är kul, det är det är han som är Tony, Scarface, Tony Montana. Well, han är smak, han tror nämligen Tony. Tony. Så jag vet inte, jag har inte direkt råd att förlora om vi pratar om cash. Vad händer med cash för förra året? Vad där då? Vad? Inte på kläder i alla fall. Du, klagar inte på den här med min lucky t-shirt. Assi. Lucky t-shirt. Men kolla, om jag säger, jag ligger in cash och du ligger in en upptalstjänst. Hur mycket? Vad du vill. Alltså jag kommer inte säga knark. Du kan göra något annat. Jag har andra saker också. Så. Stora namn. Han bara drar dit. Vad ska vi göra där? Vi känner ingen där. Alltså vidga vyn. Det är nya ansikten. Det är tjejer. Potentiella flickvänner. You know? Vi skulle bara verka som tentan. Inte helt. Såhär. Vi drar dit. Kolla läget. 10 minuter. Du ser. Wow, det där är fett stilt alltså när sånt där händer. Jag tycker folk som gör såhär fester, när folk kommer, man ska inte säga såhär, vem har bjudit in er nu? Alltså, det är såhär. Det är tyvärr för mycket. Det är såhär så att säga, du har bjudit in dem. Ja, de är schyssta. Släpp in dem. Vad om du säger så? Ja, okej. Hallå killar! Var ska ni? Hon tror att man måste vara kär för att ligga. Hon vill inte bara ligga. Alla vill ligga. Inte med dig i alla fall. Du vill. Vi fortsätter. Och jag checkar body. Wow, vad sköna de är. Get some money, then they feel me now. And then they do me anyhow. Get some money, they wanna get down now. They wanna hold me for ransom. Cause I'm young and I'm rich and I'm handsome. They wanna know where I come from. And they want to some niggas in London. Yeah.
Så där. Det var det avsnittet då. Ja, det var det. Spännande, alltså, det är så här. Jag vill att jag ska reagera på den här mer, för jag tänker att någon vi kommer synas mer och mer. Om ni vill att vi ska reagera på det och se hur han är som aktör, då tummar jag gärna upp. Och då jag ser att ni gillar dem, ni gillar det, då det utvecklas, förstår ni vad jag menar. Fortfarande win-win där. Så det var då dagens video. Tack för att ni kollade och jag hoppas ni hade det nice. Så får ni också jävla bra.